Idag ska vi besöka Södertörns högskola för att fråga studenter om man verkligen blir det man säger att man är. Finns det något rätt eller fel? Det ska vi ta reda på nu. Vad betyder identitetspolitik för dig? Något som borde finnas. Vad svåra frågor. Ja, men det är ju... Alltså det jag tycker är väldigt... Som politik kanske behövs mer och mer. Är det viktigt att man får bestämma sin egen könsidentitet? Absolut. Absolut. Ja, det är viktigt, ja. Ja, alltså absolut. Det är ju upp till den egna individen. Jättebra grej. Absolut. Man kan inte vara någonting som man inte är. Så... Ja, det, man ska nog få bestämma det till själv. Om jag skulle säga att jag är en man, vad skulle du säga då? Jag skulle väl inte säga att jag skulle reagera så mycket. Alltså, eller, ja. Alltså, nej, jag skulle inte reagera så mycket. Ja, jag skulle väl säga att jag är bra för dig om du vill vara det, eller? Ja. Då skulle jag väl kanske till början bli lite förvånad, kanske. För det är väl inte det vanligaste. Du ser ut som en tjej, liksom. Så, men om du själv skulle identifiera dig som det, då har väl inte jag någonting med det att göra. Soft. Vad roligt för dig. Jag skulle inte reagera annorlunda. Jag skulle bara säga, okej, men vad heter du då? Då skulle jag säga, okej. Det var kul. Så om jag säger att jag är japan, vad skulle du säga då? Då skulle jag också säga rent spontant säga nej. Men man tänker att om en japan, då ska man ju, ögonen ska se lite mer annorlunda ut. Oftast har de mörkt hår och ja, det är ju mer den här yttre egenskapen när man tänker på. Jag vet inte. Okej, soft. Ja, men du ser inte särskilt så här japansk ut, om man säger så. Så jag skulle kanske fråga lite. Alltså det är ju väldigt svårt liksom att säga. Jag kanske inte skulle betrakta dig som japan. Varför inte då? Det är troligtvis för att man har en bild av att folk från Japan ser ut på ett visst sätt och asiatiskt utseende och så. Men du skulle kunna se mig som en man, men du är lite osäker om jag skulle kunna vara en japan. Varför då? Men jag skulle kunna vara en man. Ja, alltså inte först. Men ifall du säger att du är en man, då skulle jag ju säga okej. Okay. Alltså könsidentitet är mera inifrån på något sätt, men vart man kommer ifrån, alltså om du är japan, det känns mer som att antingen så är du det eller inte på något sätt. Men ser jag ut som en man? Inte, nej, inte traditionellt sett som en man. Det gör du inte. Om jag skulle vilja vara en katt och bli behandlad som en katt, vad skulle du säga då? Det finns ju människor som har lyckats gå ganska långt med det. Ja, jag vet inte. Det börjar nog en gräns där inte längre i min fråga eller min uppgift att bedöma. Om jag skulle säga att jag är 2 meter lång, vad skulle du säga då? Nej. Varför då? Ja, vetenskapligt så är det nog inte det. Är jag vetenskapligt man? Men det där är nog en känsla, tror jag. Skulle du kunna säga att jag är 2 meter lång om jag uppfattar mig som det? Nej. Det är nej. Det kanske jag borde, men det skulle nog vara svårt att göra. Då är du riktigt bra för dig, tror jag. Om du känner dig 2 meter lång. Men skulle du säga att jag har fel? Att jag inte är 2 meter? Om du vill tro att du är 2 meter så får du göra det. Men jag skulle nog tycka att du inte är 2 meter. Om jag skulle säga att jag är 7 år gammal, vad skulle du säga då? Det hade nog inte funkat riktigt lika bra. Det är en fråga jag aldrig har tänkt på. Det är väl upp till dig för sig. Men jag skulle någonstans säga, tänka, är du det? För nu kommer vi in i frågan på biologisk grund till att du är man eller kvinna, eller att du är 7 år gammal eller 20 år gammal eller hur det kan vara. Nej, jag har inget riktigt bra svar på det. Har jag då rätt att gå i lågstadiet igen? Ja, om du gärna har gjort det så tycker jag väl att det känns märkligt att du ska göra det igen. Det tycker jag känns märkligt på något sätt. Jag vet inte varför. Det är märkligt. Att jag tycker att det känns märkligt är märkligt. Ja. Så. Det var ju ännu lustigare fråga. 7 år gammal. Ja, om du... Biologiskt sett så skulle du väl kanske inte vara 7 år gammal. Men... Men är jag biologiskt man då? Ja, just det. Ja, nu är väldigt svåra frågor här. Nej, det är det väl inte så...
Om jag känner 7 år, skulle jag kunna få dejta 7-åriga pojkar då? Eller flickor? Där säger jag nej. Att du känner dig 7 år, det är en sak, men vad du är en helt annan sak. Ska det verkligen vara så svårt att säga till en kort svensk kvinna att hon inte är 2 meter lång manlig japan? Uppfostras vi idag att inte våga säga uppenbara sanningar? Och i sådana fall, vad innebär det för vårt samhälle?